var en lång och fin tall som var lite krökt så här av vinden som stod här. Och det var en storm för några år sedan, så blåste den ner. Så då tänkte jag att det här blir perfekt. Då. För då funderade jag just på det här med vindskivor. Så tänkte jag, nu såg jag till och med böjda vindskivorna då. Det var lite mäckigt, men jag fick kolla på och flytta stocken hela tiden på den här solosågen, på stativet där. Så vi flyttade den fram och tillbaka för att svärdet skulle räcka till. Men det gick. Alltså handbarshus, det har vi sett många som där de har byggt liksom när man har bara själva lerbruket då som en ytfinish. Eller som ja, yttre skal. Men det är så utsatt här. Vi har en liksom, vinden kommer över en sjö där borta, så kommer den att ta sats över en åker, och sen så blir det väldigt fart mot huset. Så när det regnar så regnar det liksom helt i den här, åt det här hållet. Så vi tror att lerbruket hade nog liksom efter ett tag regnat bort. Ja. Och då har vi fått fuktskador. Så därför satte jag på träpanel på huset. Ja. Var kommer det träet ifrån? Ja, mycket av träet som vi har haft i huset, det är ju sånt som har stått här på tomten. När vi skulle bygga huset, så här var det skog förut, så vi fällde en massa trän här. Och det var både några fina tallar och granar, men också en del lövträd. Alm och björk och ek har vi haft här. Så det var fällt och sågat upp då till olika dimensioner som har behövts till huset. Hur mycket kostar det att bygga en sån här specialtillverkad och helt unik villa? Ja, det är så billigt så det vågar jag knappt säga. Men det är inte över 400 000. Sist jag räknade så var det, jag räknade alla kvitton, alla utlägg efter, så hamnade jag på 380 000. Så det blir billigt. Det är jättebilligt att bygga med halmbaran, kostar nästan ingenting. Och leran är ju billig också. Sen är det mycket återanvänt material då. Och som sagt, att mycket av träet har vi sågat här på plats, så det kostar ju ingenting. Så det var ju bara ren vinst faktiskt.